Jag skulle säga vi börjar med. Ja. Vi börjar med en återblick. För några avsnitt sen så kommer ni kanske ihåg att Jessica hon slängde i en flaskpost. Och en dag i mars, efter 193 dagar, fick vi svar. Vi blev uppringda på Instagram av en kille som hette Sad som hade hittat den på en strand när han var ute och gick. I förra avsnittet lämnade vi vackra Sicilien efter 7 månader i vintermarina där. Så då är vi på väg till Malta. Och här ser det ut att ihop sig lite. Vad är det som händer? Kommer vi att komma mitt i en segeltävling? Som vanligt. Kan bli så. Ja. Har vi segeltävlingen här. 8,8 knop är här uppe i. En av de främre. Det är slirigt. Oj, nu gick vi ner bara på det. Och vi kom med. Det här är första ankringen för denna säsongen då. Vi är på Malta. Jag vågar inte uttala den här bukten. Det är väldigt märkliga ord. Jag får läsa det sen på Näveli. Så vi är 3 båtar som ligger här och allihopa har vi kommit från Marina di Ragusa direkt. Den ena som har katamaranen här, de tipsar om denna bukten. Och nu ska vi upp med ankaret och tanka i Marsaslock. Så vi hänger på där. 1,21 litern kostar det idag. Det är billigare på Malta än Italien, Sicilien. Så ser det ut. Jättefint vatten. Klart, det var maneter. Så vi badar inte idag, det är lite kallt med. Kolla vilka fendrar. Rejäla. Tanka, där Starlight backar in. Vi väntar på vår tur. Där är 2 meter djup så vi hoppas att
det funkar vid 1,95. Annars får vi ta och dynga in med våra jerrycans. Så här ser det ut i Vasaslopp. Passerar Valletta. De har stängt ankringarna där inne för det är regatta. Så vi får fortsätta till en annan bukt norr om. Ögruppen Malta består av Malta, Gozo och Comino samt några obebodda småöar. Vi är här på väg till Dveira Bay förbi Sanap-klipporna som reser sig 120-150 meter över havet på södra Gozo. Väldigt mäktiga klippor här. Då heter den här bukten Dveira Bay. Dverja eller Dveira kanske. Och här inne där är öppningen. Och sen är vi omringade av klippor. Så det är ganska mysigt. Har vi då Dveira Bay. Jag vill ha ärret innan. Dveira Bay. Jättefin ankringsvik. Lite rulligt är det idag i alla fall. Här borta har vi en liten sten. Jag tror den kallas Crocodile Rock. Tycker mer den ser ut som en porcupine eller en sköldpadda. Vi ligger på andra sidan i en jättefin ankring. Men det var lite rulligt i natt. Vi var bilar. Här kör de fel sedan vägen. Nej. Man får ju titta 5 gånger innan man går över. Inga bilar där, inga bilar där. Man kan åka båt för 4 euro genom hålet och ut till de andra små öppningarna.
rakt ut. Jag ser en där och en där. Va? Ja, jag ser dem där, men det ska vara en till. Då är vi på väg mellan Gozo Island och Comino Island. Och här på Comino Island finns då Blue Lagoon. En av världens olika Blue Lagoon som finns. Fanns på Sardinien, finns här, finns i Grekland tror jag. Albanien. Detta är Maltas Blue Lagoon. Det ska vara en hel del turistbåtar enligt Freja som redan ligger där. Men de försvinner ju sen ikväll. Det ska vara alldeles klart fint blått vatten. Och vi får gå för motor, det blåser ingenting. Men det är lite dyningar och vågor in här. Hoppas att det inte gungar för mycket i natt. Alf höll på att missa det. Han siktade på en annan vik där borta. Men vi ska in i detta gyttret. Klockan är 4:30 så kanske en hel del beger sig. Dagsbåtar. Vi får la se. Ganska blått fint vatten. Vattnet är ju fint, men sandbotten ger ju den här blåa fina färgen. Här är det Hula Baloo. Och mitt i ligger Freja. Men det blir nog bra ikväll. Och folk. Det är myror. Myrorna, det är folk. Ja, kopp istället detta. Nu har Alf kommit till Maltas Formentera. Kul va? Va? Du har kommit till Maltas Formentera. Ja. Det gillar du. Gå fram där. Det här var galet. Då har vi legat en natt i Comino Blue Lagoon. Klockan är väl runt 10 och turisterna börjar välla in med såna här färger som går från de olika öarna. Tyvärr är det inte så fint väder idag. Men de kommer ändå. Och på Cominoön, vad jag har läst mig till, bor där 2 personer. Så där är inte direkt några som bor, men där är food trucks och ett fort som lyser på natten. Och i denna ankringen hade vi även utsikt över fyrverkeri från Gozo. Megar heter den byn där. Det var ett fantastiskt fyrverkeri igår kväll. Tydligen har de fyrverkeri varje kväll. Så det är häftigt. Men nu ska vi ge oss härifrån. Det har varit en rolig natt. Och det blir ju en rolig dag med alla dagsbåtar. Så hej då, Blue Lagoon. Nu en dag går vi in i Valletta.
Det här var en häftig drönarshow. Det var 700 förprogrammerade drönare som sköttes av en pilot och en besättning. Hela föreställningen varade cirka 9 minuter, men här har jag snabbspolat gånger 8. St. John was founded in Jerusalem in the 11th century during the time of the Crusades. Vallettas färgglada balkonger bär arvet från århundraden av historia och kultur. Från riddartiden till dagens tid är de en ikonisk del av stadens arkitektur och identitet. Målade i levande färger speglar de Maltas varma klimat och invånarnas livsglädje, fängslar besökare och ger stadens gator en unik karaktär. Dessa var verkligen originella. Ett Facebook-inlägg ledde till att vi träffade en gammal vän, tillika världens bästa Malta-guide, som vi besökte Maltas tidigare huvudstad Medina med. Uppe. Och vi ska buddyboata med Freja och Björn vinkar. Hej, han har solen i ögonen. Björn ska kanske till Tunisien. Vi lämnar honom här i Tasbiesh i Valletta, Malta. Så, då väntar vi oss lite vind och vågor nu. Yep. 2 meter vågor och bra med vind. Hej då! Och hej då Valletta. Nej, det är inte Valletta. Här borta är Valletta. Hej då Valletta. Och det här är stadsdelar som är ihopbyggda. Jag kallar allt för Valletta. Då har vi legat i Tasbiesh. Ja, det ska vi göra. Jag måste ju underhålla våra följare med. Mm. Då har vår buddyboat Freja fastnat med ankaret på botten i någonting. Nobody knows. Ja, men vi kan inte bidra med något. Nej, jag tror inte att vi ska ha en dricksflaska. Nej. Det är det liksom, vi har ett bra dricksflaska. Ja. Ja, men då ger vi oss av lite försiktigt. Ja, jag får det. Lycka till. Hej då Valletta. Tack för denna gången. Vad blåser det? Vi lämnar hamnen. Vi lämnar Freja också. De fastnade med sitt ankare. Hoppas att de kommer loss snart.
2 år igen. Färden från Malta till Grekland blev ingen champagnesegling, men mer om det i nästa avsnitt. Man är rätt så trött. Det är väldigt tröttande det här guppandet. Det ska bli skönt att komma fram.